idag så blir det en liten vlogg om jag får ihop någonting kul, tänkte jag. Klockan är... Den är 23, men jag har varit vaken sedan 10, men jag behövde vila lite för jag har legat sjuk i en vecka. Ja. Så jag kände att jag behövde vila lite och så. Men nu så sitter jag framför datorn och ska kolla på YouTube och äta lite, tänkte jag. Sen har jag varit och handlat också. Så jag är Alingsås, by the way. Förresten menar jag. Så ja, vi kör på en liten vlogg idag, tänkte jag. Och jag ska nog försöka om jag orkar. Då ska jag försöka och filma någonting idag. Men vi får se. Om jag orkar sminka mig. Vi får se. Hej gubben! Kom här! Kom här! Kom! Hej! Åh, det var dit i solen. Det var dit i solen. Var det skönt? Var det skönt? Ja, du är varm och god. Ska vi vila lite nu och äta mat? Hejdå! Nu har jag i alla fall käkat och det är gött. Jag sa att jag var sjuk, men jag har legat magsjuk i typ 4 dagar. För jag har ju en... Jag har inte berättat det, men jag har en speciell sjukdom i min mage, vilket gör att... Alltså det har inte med det att göra. Men när jag blir sjuk, alltså då går hela min mage bara stängs av. Jag mår så dåligt så att... Hur du blir när du blir magsjuk blir jag fast gånger 10. Så jag har varit helt utslagen här hemma. Så jag försöker äta med jämna mellanrum så att jag får i mig någonting i alla fall. För jag har inte ätit på 3 dagar tror jag. Det var druckit. Men så i alla fall har jag käkat lite och kollat på YouTube. Nu tänkte jag vila lite. Jättekul. Nej, men jag tänkte vila lite och kolla på... Jag började kolla om Orange is New Black för jag tycker det är så jäkla bra. Så jag tänkte sträckkolla det och spela spel. Det är så cool. Det är skitkul spel. Så det tänkte jag göra en stund och mysa lite med hunden kanske. Och ikväll så blir det en... Nej, men ikväll så ska jag bara ha lite mysigt hemma. Det är fotboll. Så jag och hunden ska ligga i soffan och mysa ihop och kanske ta en lång promenad vid sjön. Och jag tänkte göra jordgubbsmilkshake. Jag är så sugen på det. En riktigt bra jordgubbsmilkshake. Så ja, det tänkte jag i alla fall göra. Och... ja, men vi hörs under dagen. Godnatt. Tänkte försöka mig på att göra en jordgubbsmilkshake och... Oj, filma till den. Nej, men jag har aldrig gjort det innan. Eller jo, jag har gjort det, men inte på det här receptet som jag tänkte göra nu. Och det är inget recept jag hittar någonstans. Utan jag tänker bara slänga ihop det som jag tycker ser gott ut helt enkelt. Men... Jag har ingen mixer hemma för den har vi packat ner någonstans. Så det får bli gammal hedervanliga elvisp. Så vi får se om det blir gott helt enkelt. Och nu kör vi. Det jag tänkte börja att göra det är typ att... Ja, men jag tänkte blanda vanlig jordgubbsglass typ och med lite vaniljglass i en sån skål. Så jag börjar med det. It's a wild ride, taking me high.
lite jordgubbssaft. Ska se. Sen har jag både vanlig mjölk och jordgubbsmjölk. Och det tänkte jag köra ner i blandningen. Nu tänkte jag ta och röra om det så att vi får en bra smet. Så let's go! Nästa steg blir att hacka lite färska jordgubbar i. Så jag tänkte visa hur det ser ut nu. Det ser inte så jättegott ut, men en liten röra. Så jordgubbarna är här i. Så nu tänkte jag bara ta och vispa ihop det. Och sen är det några sista saker jag ska innan det är klart. Så vi kör i. Så tänker jag ta i lite socker och vaniljsocker. Och sen så ska det nog vara klart. You are my light, a sound addiction. When I'm with you, when I'm with you. Tänkte göra vanliga jordgubbar. Take me higher. You're my journey now. My love a journey. We ride the starlit skies. My love caravan. We're like a force divine caravan. The core of freedom. Så då ska bara det få vara i frysen någon timme. Sen så blir det att käka. Ville bara visa mina nya borstar jag fick idag. Det är så kul att använda dem och experimentera lite med dem. Ser de med? Yay! Jag upp dem fint på min lilla film här. Thumbs up för. Fy satan vad trött jag är alltså. Klockan är 5:30. Se om jag kommer på TV. Nej men ikväll så spelar Frankrike-Tyskland. Och det ska jag kolla på. Men just nu så ligger jag bara här med min dator på magen och vad bra film ikväll är. Nej men jag ligger just nu med datorn på magen och kollar på Orange is the New Black som sagt. Och jag har typ sovit lite och ja. Så klockan 8 börjar EM-studion och det brukar jag alltid vilja kolla på. Så klockan 8 så börjar TV-soffan. Och jag ska verkligen inte göra någonting roligt där. Jag bara kände att jag testar att vlogga så får vi se om jag får med någonting roligt. Jag orkar nog inte filma videos idag heller. För att jag känner för det första inte för att sätta på en massa smink. Inte när man är sjuk. Inte alls kul. Och sen så orkar jag inte hålla på att ställa upp allting. Alltså alla lampor och fixa med kameran. Och nej. Det är bättre att ligga med datorn och surfa runt lite här och om man bara gör det man tycker är skönt.
Alltså jag måste somna. Jag kanske kan ha ansiktsmask sen. Jag tänkte ta en dusch. Jag satt så jag på ett bad. Ett långt, varmt bubbelbad med massa oljor i. Men jag har inget badkar. Nej men så... Update. Igen. Så ja, det var den update som sagt från mig. Nu ska jag kolla på lite kläder tänkte jag. Jag behöver köpa hem lite nytt. Nej men... Ja. Är jag hungrig igen? Jag kan inte laga mat så det får bli en sån här. It's cold. Tänkte bara ta upp en grej att jag vloggade i förra veckan och skulle göra en vlogg och berätta hur det låg till den här veckan att jag skulle iväg på en husbilsemester och den skulle åka från lördag till lördag och då hade jag tänkt att göra som så att ja, men jag skulle vlogga varje dag och sen smälla ihop det typ 2 eller 3 vloggar och jag var taggad för det. Men så var det så att i fredags, tror jag. Nej! I torsdags när jag och min pojkvän skulle åka hem till Göteborg. Och så är det ganska kul. Eller kul är det inte, förlåt. Nej, det är hemskt. Men det är liksom så här typisk otur. Så i alla fall så satte vi oss i bilen för att åka från Varberg till Göteborg. För att spendera natten... Så säger jag. Vi skulle spendera natten i Göteborg. Ja, någonting var det i alla fall. Så sätter vi oss i bilen. Tror vi åker typ 10 minuter. Eller han mådde ganska dåligt hela tiden innan det. Alltså han kände sig typ dålig i magen och att han mådde illa och att han behövde vila. Men vi åkte ändå. Så kommer vi 10 minuter och sen bara stannar han och spyr. Som bara den. Hej gubben! Ska du komma upp? Kom igen. Ja, det kan du hoppa upp gubben. Hej! Åh, se! Jo, men så i alla fall så blev han jättedålig. Men vi åkte i alla fall i lördags iväg. Vi åkte till Mariestad. Och jag bara, nej men herregud, det här var inte magsjuka, det var någonting annat. För jag har inte fått det, och jag har ändå varit med honom hela tiden och ja, men allt sånt där. Och sen, natten till söndag vaknade jag vid 3:30 och att jag alltså helt sjöblöt av svett. Jag bara, åh herregud, jag mår inte bra, jag måste gå upp på toa. Så jag går upp på toa, inte nog med det, alltså hela vår husbil, alltså hela den semestern var kaos. För att husbilen var fel, den hade vi beställt, vi hade hyrt den av en person. Och vi hade inte fått rätt husbil så vi hade fått en mindre och vi var 5 personer och vi fick bara en för 4. Så det låg liksom folk på golvet och sov, vi hade hundar med oss, men det var bara kaos. Så jag skulle gå upp på toa och sätta mig på huk och bara känna, nej nu kommer det. Så jag spydde som fan hela den natten. Ja, det gjorde jag bubben. Ja. Ja, bubben. Jo, och alltså grejen är att jag spydde bara några gånger. Sen så hela morgonen där så var det typ bara, alltså jag försökte få med vätska för det är ganska viktigt när man blir dålig i magen. Alltså typ så här, oavsett om man blir magsjuk eller något sånt där så är det viktigt att få i sig vätska. Men alltså så fort jag drack så bara, alltså det var liksom inte ens att jag spydde utan vattnet bara rann upp igen. Det var som att det var någon jävla switch på i magen så att
det gick inte ner utan det kom upp igen. Så jag bara låg och typ, alltså när jag blir dålig och när jag blir sjuk på det sättet när jag blir magsjuk, alltså jag är så känslig och jag blir så ledsen på allt, så jag låg och grät och bara, jag vill inte det längre, jag vill åka hem, jag vill sitta i en vanlig säng och ligga i ett vanligt rum och kunna gå på toa och inte behöva känna mig instängd där. Så så vi kom till Mariestad med andra ord. Och sen åkte vi hem för att folk blev sjuka. Nej, så det var en liten story jag tänkte dra för er. Men det var inte därför jag berättade, utan jag tänkte berätta det för att jag hade sett så himla mycket fram emot att vlogga. För jag tycker verkligen det är skitkul. Jag tycker om att kolla på vloggar och jag tycker om att vlogga själv. Jag har gjort det även innan jag höll på med YouTube. Jag har gjort det även innan jag höll på med YouTube. Så brukar jag alltid så här filma en liten snutt av vardagarna för att jag tycker det är så kul att kolla tillbaka på det. Men jag tänkte så här att jag kommer snart börja flytta igen. Och då tänkte jag typ så här som alla andra gör här på YouTube. Men i alla fall för jag tycker det är så kul, så jag tänkte att jag kan ju vlogga lite när jag typ åker och handlar möbler och när vi packar och allt sånt där. Det kanske ska vara lite kul. I alla fall för mig att tillbaka på några år. Men ja, det var bara en liten tanke jag hade. Så ska jag försöka få med lite mat nu, även om Mr. Tröttis kommer och säger Hiro! Hej! Vad är det för något? Vad är det för något? Är det så fint? Ja, det är så fint. Ja, ja, så duttig, så duttig, så. Hiro! Hej! Hej! Duktig. Alltså, den här lasagnen är så jävla god. Det är helt sinnes. Alltså jag skulle kunna äta den här resten av min liv. Den är skitgod. Rekommendation. Det jag brukar göra, det är att jag brukar göra tzatziki till det här. Med lite färsk isbergssallad. Alltså, tips. Tips från coachen. Så. Shower time! Typ. Jag känner en lång varm dusch är aldrig fel när man mår dåligt. Jätterolig vlogg, va? Thumbs up for this! Så då har jag duschat klart. Klockan är 28 och nu börjar fotbollen. Det var någonting jag skulle säga. Skitsamma. Jag tycker vi kör på en liten stund till i alla fall. Och sen säger jag godnatt när jag går med. Great. Så då är klockan 21. Vi går om lite sent idag. Ska upp ganska tidigt imorgon. Men jag har en liten plan för imorgon, så jag funderar på att vlogga imorgon också, men vi får se. Men jag tänkte i alla fall avsluta dagens vlogg. Så ja, jag avslutar dagens vlogg här och hoppas att ni har haft en bra dag. Och att ni får en underbar vecka. Och ta hand om er och ha det bäst. Hörs vi. Puss puss. Vad stelt jag är i håret. Nej, inget med den här.